Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Peter Nordström, andra säsongen här nu då, vad säger du? Ja, jättekul. Framförallt kul nu med två tävlingsmatcher mot Pixbo i Svenska Cupen som vi spelar här nu fredag, söndag. Kom in förra året och har en säsong i ryggen. Vad tänkte du? Du kom ju från hockey när du började jobba med innebandyn. Nej, det var väl en kul grej och det känns att det är väldigt likt hockey och det här finns det små grejer vi kan göra. Och jag fick med mig två personer som jag umgås med mycket och vi pratar samma språk, om det är varken hockey eller innebandy och så vidare, som vill, är nyfikna och vill utveckla sig och bli bättre. Så vi tyckte att det här var någonting som vi ville göra för Värmland, Karlstad och försöka få upp ett lag i SSL. Vad var det första du skruvade på? Vad är det som det här måste vi göra bättre? Framförallt var jag väl så att jag tog kontakt med de gamla storstjärnorna med Ekis och Wendel och många Johan Samuelsson i Falun hjälpte mig också liksom och ja, lyssna så mycket som möjligt på de som kan och vet och är bäst och liksom varit på hög nivå. Ja, Johan Samuelsson 10 år landskapskapten och största lagspelaren innebandy liksom, så det är väl klart att han har mer facit än vad någon annan har. Och du har ju spelat hockey. Du vet ju att en fem på banan så måste man spela med fem på banan. Ja, man måste göra sitt bästa varje träning och varje match. Så 100% daglig form. Vi gör de här dagliga rutinerna varje dag. Det är väl det vi jobbar hårt på. Att vi ska inte bli bekväma och spela innebandy på 60% när vi kan spela på 100. Eller träna i 60 när vi ska träna på 100%. Var lite nertippad det där då, men var med andra kval och var med och spela säsongens sista match också som du har gjort många gånger i hockey. Och måste vara nöjd ändå med säsongen då? Ja, grymma killar, vilken attityd till och bara vill bli bättre. Och sen är det väl klart att jag tycker att vi hade otur med alla skador och inte kunde träna sista månaden och vi var lite tunna där och fick lite skador sista matchen också på Sättling och på Gävle. Annars har vi nog knippit den här platsen, så nej, det var en fantastisk säsong, men det är ju att killarna bjöd till och verkligen ville tävla och ville bli bättre och det är det som gör allting. Jag har märkt det utåt här att du skyddar spelarna och lyfter spelarna. Ja, men det ska man göra också. Den tiden de lägger ner det så förtjänar de ju ändå mer cred för det de gör. Och de förtjänar ju ändå mer att vi skulle komma upp i SSL och få mer inkomst så att de kan tjäna lite mer pengar som hockeyspelarna gör. Det skulle ju vara jätteroligt för dem. Nu har du haft en hel sommar också här. Vad har du ändrat på när du har fått kunna vara med på en hel försäsong? Ja, vi har ju fått in en annan fystränare så vi har ju bara hållit på med riktningsförändringen och explosivt och inte sprungit en enda meter över 100 i alla fall då. Så det är bara riktningsförändringen kort explosivt så att vi ska vara förberedda för att producera på matcherna. Sätter du för de mål när vi står här då inför säsongen? Ja, men för oss handlar det bara om att vinna varje match, nästa match hela tiden och då bär det långt. Mm. Och det jag såg också som har sett mycket matcher, ni spelade som ett lag här förra året. Det var spelare som har sett som har varit utanför laget som du gav mycket speltid. Men för mig handlar det om att alla ska få chansen när matchen startar. Spelar vi på 3-5 då får alla chansen att vara så bra som möjligt och att man får ut den kapaciteten man har uppe i hjärnan, ska ut i kroppen och ut på plan här och så vidare. Och sen funkar det inte ibland och kanske man spelar lite mindre, men nästa match är en ny match och då ska du få chansen igen. Det överraskar ju många runt här som följer lag och kanske inte vet så mycket att det var andra spelare som fick mer speltid nu. Ja, men så blir det ju efter den situationen som var, så är det ju andra som kliver fram och det är ju så det fungerar i sport. Det är ju en skada eller någon slutar så hela tiden kommer det upp nya spelare. Om de får chansen, får de aldrig chansen så kommer de aldrig fram. På väg in i laget förra året redan då, vad tänker du inför den här säsongen? Ja, men tanken är för år bara att ta nästa kliv i om det är som spelare och sen även för laget då, liksom att ta nästa steg och sen kanske ta steg upp i SSL då, och, förhoppningsvis. Det är det som är drömmen lite. Ja, det är det. Man liksom drömmer att spela där och sen vad man gör det helst på Karlstad. För liksom det, om det är moderföreningen och allting, då så är det kul att uppnå den drömmen. Mm. Rasmus ny från Hagfors. Ja, precis. Spelat där ett par år efter studenten. Så prova något nytt nu, får vi se. Vad tänker du inför den här säsongen när du ska spela Karlstad? Nej,
kul, inspirerande. Ny nivå, tuffare och snabbare spel såklart. Ser fram emot en lärorik säsong framförallt. Men för laget då, vad tänker du där? Vad ska du få målsättning tycker du? Nej, först är en del att ta sig till kval och sen så får vi se ta därifrån. Men alltid målet är att gå upp. William? Ja, jag tycker att vi ska ha samma kval, samma mål. Liksom, vi kom ju till kval förut då, så det var uppe på det och sen förhoppningsvis ta och stäckte upp. Tycker jag. Det är ganska rimligt. Gustav Anglemyr, du fick ett litet genombrott förra året. Jo, men det kan man väl säga. Jag gick ner på backen när Peter kom in och det funkade ju bra. Så det var en rolig säsong. Mycket nytt som hände och mycket nytt man fick lära sig. Så det var roligt. Jag säger att du är bra tränad här. Du fick inte nytta av det innan han kom, eller? Nej, kanske fått väldigt mycket nytta av det som förra säsongen då. Och som sagt, jag tränar väl på väldigt hårt på sidan av också, så det är väl skönt att det har gett utveckling. Jag säger de förra säsongen annars då, det gick ju hela vägen till den sista matchen när ni var nära. Ja, såklart surt att vi inte orkat ta sista matchen. Det var extremt roligt. Vi gjorde en fantastisk resa under vårsäsongen. Så det är klart det var tråkigt, men samtidigt så gör vi det extremt bra med allt som händer under säsongen och kommer ihop som en grupp. Och det var en väldigt rolig säsong, men såklart ett litet surt slut, men så är det. Nu har ni det här i ryggen också när ni går in i den här säsongen. Ja, men precis. Många som var med förra året, som är med i år och som har fått den erfarenheten, så det är ju bara positivt inför den här säsongen. Jag tror att ni har förbättrat den här säsongen då? Nej, men jag tror väl att vi från början nu får komma ihop och tävla som en grupp och de här nya som kommer in kan ta lärdom av vad vi var med om under vårsäsongen och verkligen förstå att det handlar om att komma topp 4 och ett kval, så det gäller att toppa formen och det kan allt hända liksom, så det är väl en bra erfarenhet. Jag hörde dig säga tävla, du har blivit smittad av Peter Nordström där. Ja, men det är väl lite av ledorden som vi kör med nästan varje träning, det är tävling, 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 så det är roliga träningar och det är kampmoment och det är kul. Vi ska vara med i sista matchen nu också. Förhoppningsvis ska vi vara det, så det tycker jag. Ja, Anton Westlund, ni kommer från en bra säsong. Ja, det gör vi. Så det är kul. Berätta lite vad du kände den säsongen då. Du spelade i SSL och grejer. Vad kände du? Det var väl en säsong som innehöll det mesta, tror jag. Vi började lite knackigt och det var lite blåsväder runt omkring, men vi slöt upp bra och avslutade starkt och det var ju som sagt på håret femte avgörande åkte vi ut på, så det var en bra säsong var det. Ni fick ihop det under resans gång här. Ja, men precis som sagt, det började lite knackigt, sen så fick vi ihop det och speciellt i liksom kvalspelet. Första omgången mot Fagerhult var väldigt bra och även en del matcher mot Gävle, sen ja, slarvade väl lite mer mot Gävle, men de gjorde det bra också, så de var förtjänta. Du är en av ledarna här i laget också. Vad tror du det betyder att du visar med gott exempel? Nej, men ja, som sagt, jag är en av de äldsta också nu till och med. Så det är väl vi äldre och mer rutinerade som får visa det goda exemplet och låta andra ta rygg. Vad tänker du nu inför en ny säsong här? Ni har ju tränat kanske lite annorlunda nu sommaren och så. Ja, men jag tycker det känns bra så i truppen och folk känns liksom fitta efter sommaren och folk ser nog fram emot den här säsongen och jag tror att ja, vi har ju tappat lite spelare men fått in många nya som också är hungriga, så nej, jag tror det ska bli kul. Och så vill ni vinna allihopa. Ja, så är det. Är det något som har kommit in här då med Peter Nordström då, att ni har fått det mer? Ja, men det är väl lite mer tävling på träningar och så, matcher också. Och det är bra, vi behöver liksom ha den inställningen på match att vi ska vinna och ska tävla, så nej, det behövs. Det blir roligare också. Ja, det blir det. Och vinna. Sebastian Degeryd, det är inte så länge kvar tills spelet är igång på allvar. Nej, det stämmer. Det ska bli riktigt kul att det drar igång äntligen, så att vi är laddade. Jag kom hem från Umeå förra året då och fick ju och tog en stor roll direkt. Ja. Det stämmer. Det var väl lite det jag kände att jag kom hem för att göra också. Jag har fått jättelärorika år uppe i Umeå. En hemflytt var på sin plats rätt i tiden och jag känner att jag har mycket kvar att ge, så att så blev det. Och lagkapten blev det också? Ja, jätteärofyllt. Kul att få kunna göra det speciellt på hemmaplan här inför nära och kära och många man känner, så att jättestort. Vad säger du för oss?
Bra, det var ju lite svängigt. Det tror jag inte man kan säga något annat om. Men lagets insats och hela föreningen tycker vi gjorde jättekliv och till slut en väldigt stark säsong. Jag såg ju en del och ni spelade med kanske lite mer som ett lag, men ni var ju några stycken äldre som är lite om kittet i lite grann. Jo, men så är det ju. Och som du säger, det blev en riktig laginsats. Och det är det handlar om i lagidrott. Och vi fick många yngre som vågade ta plats direkt. Många utvecklades under säsongen. Så att det är väl det vi ska bygga vidare på nu. Vi har fått flera nya unga som jag tror kommer till jättekliv. Vad tänker du inför säsongen här när det gäller placeringar och sådär? Kanske inte börjar där. Nej, det är alltid svårt, men det är klart att vi vill vara med där uppe och slåss. Klarar vi det förra säsongen så känner jag att vi har alla förutsättningar för att göra det igen. Jag tycker vi är en stark grupp och svårt att säga så tidigt, men det blir kul att se lite tävlingsmatcher nu med Svenska Cupen till helgen och så ser vi sen. Du är sugen inför den här säsongen? Ja, jätte. Jag ska hålla mig skadefri nu också, så att man får spela en hel säsong så blir det nog jävligt kul. Ja, du har haft en trasslig knä och sådär, men du kom vidare. Ja, det kändes ju riktigt tungt när man fick besked att det var korsbandet då, precis som man flyttade hem, men det gick ju att lösa det också. Starkt. Tack. Simon Sjögren, ny säsong i antågande, en av många av dig. Ja, det har blivit par. Älst i laget? Ja, sjukt nog. Ja, vad säger du om er säsong förra året? Det var ju lite stökigt i början, men ni växte. Ja, alltså det var ju en turbulent säsong och så här i efterhand så var det en väldigt bra säsong och jag tycker vi presterade bra utifrån de förutsättningar vi hade. Nästan lite över förväntan om jag ska vara ärlig så här i efterhand. Men det är klart det var surt just då. Men just nu vad berodde det på att ni lyfte så då? Vi gick ihop som grupp tycker jag. Alla hade en jävla attityd och vi gav oss liksom inte. Vi var jobbiga att möta. Bra! Sätt dig igen! Du är ju en av du är äldst i lag och du ska ju kanske visa med gott exempel lite grann här. Ja, så är det ju framförallt att välkomna de nya yngre spelarna så att det är viktigt att de trivs i laget. För det vet man ju själv när man var junior vad viktigt sånt är. Har ni många bra unga spelare då? Ja, men det tycker jag. Väldigt många bra yngre som visar bra attityd på träning också. De ger och tar smällar, jättekul. Mm. Och vad ska man ha för mål det här året då, nu när ni är uppe här och ska ni vara med i en av de sista matcherna naturligtvis? Det är väl såklart man vill vara med i slutet. Det är därför man spelar. Jag spelar inte för att hamna i botten utan det är klart man siktar på kval. Men annars vore det fel. Har ni ett bättre lag när ni går in i år än vad ni hade förra året tycker du? Ja, svårt att säga. Vi har ett yngre lag. Vi har ju tappat många bra spelare. Men samtidigt har vi mycket bra yngre. Så det är svårt att säga. Jag hoppas på att det blir bättre såklart. Stort lycka till. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.